Föreläggande heter för 2 minuter för trippel på nummer 7, Gustav Schultz, tid 2.43. So let me take this one by. Thank you.
Ludvika HF gör ett mål genom nummer 37. Loke Jepsen, assist nummer 3, Alexander Nilsson, 10-54. Thank you.
Thank you.
Isaac. Thank you.
offside. Thank you.
MTP får 2 minuter per shipping på nummer 12, Emil Eriksson, tid 11.19. After me, at least we're broken up.
Ludvika HF gör 4-0 genom nummer 3, Alexander Nilsson. Tid 13.46. Ludvika HF, fulltaligt.